Hallå, nu ska vi köra Playground Bar Explosive. Det blir nice med en som heter Måns, en som heter Emil. Och jag är helt klart stabil och en som heter Emil. Hörrni. Ja. Jag har en del som har tagit loot. Men man fick inte ja. Men vi har bara explosives. Nej, inga... Inget loot nående. Ja. Då vet vi Bärland. Inte. Ja, det är i luften. Var landar vi? Vi hoppar till det, va? Ja, okej. Okay. Kommer inte hoppa loot? Nej, varför hoppar alla till det? Det är så mycket. Ja, där har vi bara explosives. Får man bara använda explosives? Inga rocket launcher och sånt. Jo. Nej. Jo. Jag menar granater. Får man använda det bara? Ja. Det är under. Och rocket launcher, grenade launcher och traps. Jo men... Jo... Jaha. Undrar om man bara fick använda granater. Hilt också. Mm. Utan hilt är det ju lätt. Nu kör vi. Jag funderar på att dra en stream. Men då måste vi fixa med kanalen. Gör någonting med kanalen. Och så står det bara, den här streamen kan bara vara i 10 minuter. Nej, men då kör jag med, då kör jag med ett annat Instagram. Jaha! Det här är ju en Instagram-lux. Jag måste sänka er. Får man använda Rift to go? Ja. Ja. Jag kommer inte. Nice. Nice. Jag har inte heller en vapen, jag fick två vapen i samma sista. Jag fick inte två vapen i samma sista. Jag har inga vapen alls. Jag har granater. Jag har ingenting. Eller jag har min picka. Jag hittar ju inte. Jag går runt med tre granater, en slurp och en liten rift to go. Nej, jag har full shield. Så. Och extra mycket shield, man får inte sno så att... Impulse pulse grenades. Impulse är någon av ett berg. Åh, oh, jag hittar något roligt. Vänta. En rift to go. Jag vet, ser det inte. Det är monster. Ja, det är monster. Det är inte jag. Nej, det är Emil. Och då har han hört inte jag då? Ja. Ja, det är det. Och sen har du vingar. Nej. Nej. Alltså, finns det ingenting i det här huset eller? Det finns, jag har inte hittat en enda sak. Jag hittar bara jag har inte en massa granater. Nej, jag hittar Legendary Minigun fast den får jag inte ta. Jag hittar bara consumables. Jag hittar bara massa såna här klingers och sånt. Ja, det är det som är bra, Emil. Jag vet. Jag har massa heals. Jag måste ta lamor. Och det är sjukt. Jag vet inte varför jag bygger dubbelt hela tiden. Jag har ingen aning. Det är varför jag försöker take run. Vem är det som kastar bomber? Emil. Jag hör inte. Ingen aning. Åh, jag äntligen fick jag någonting mer. Ah! Vem är här? Det var jag! Slängde du dig själv? Råka! Du är nöjd, man får inte sno varandras loot. Sad life, do stop! Nej. Jo, can I get step? Det var att jag inte har någonting annat eller pokebomb. Får jag ta granater? Mm. Jag hittar jättemycket granater. Måns impulsar på mig. Jävla impulsar! Det var mina enda granater. Jag samlar massa heal. Nej! Jag vill ta upp min heal! Nej, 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 nej! Nej! Jag fick inte hoppa! Aha. Jag hittade heal. Men ni kastar granat? Åh oh, nej! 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 Nej!
Jag vet vad jag hade med. Jag hade en Rift to Go, en slurp. Jag hade två slurp. Jag hade en slurp, en Rift to Go, noll en klinger tror jag, och så hade jag fyra granater. Du behöver fyra minuter på inspelningen. Nej. Riktigt. Ska vi göra en del på det här? Ja, jag tycker det. Rift to Go. Kanske vi ska fixa lite mer. Men du tog upp dem igen. Kanske vi ska alla få lite granater. Och så där är mina granater. En granat bara. Jaha. Måns, varför gjorde du så? Jag fick något material. Du måste också ha material. Du borde veta att det är mänskligt. Hade det här då? Det är en boll. Jag hade jättemycket material. I mitt med. Det där är egentligen mitt med. Jag måste hitta något grej. Nej, gå Måns, det är min sista. Jag råkade ta upp ett vapen. Alltså det där var bara... Fuck you. Fusk! Oh! Måns fuskar! Jag råkade hålla i dig. Råka. Oh, jag du råkar skjuta mig flera gånger också. Jag trodde jag hörde det. Så gjorde jag. Yes! Äntligen en till granat! Jag försöker bara göra något nytt, men det är inte så lätt. Hjälp Rutte. Jo. Nej! Hur kunde du lämna mig när jag använde en impuls? Åh, här är guide. Den är min! Det är det. Du blir så avgärd att jag är en arg. Jag är inte arg. Men du skriker. Ja, men du är en impuls som sköter iväg mig själv. Och hur kunde jag skada om när jag använde min egna granat? Ja. Min egna missil och inte ens var nära mig. Du vet att du skadade din egna missiler. Skjut någon på min missil kan inte jag skada mig. Jag vill bara ha en shield eller det? Videon är slut, Måns. Gå, Bilbo! Jag försökte ta shield med den där rampen. Ja, men nu har bara en minut på nu. Hallå. När det blir del 2 kommer vi göra... Kommer vi inte byta game? Hallå. Men jag sa hej då till dig. Jag sa också hej då till mig. Nej, det gjorde du inte. Nu är det vis! Jag sa hej då för att jag hade en klinge på mig. Ja, jag tror inte det. Kolla själv på replayen. Jag sa hej då till mig. Ja, jag bryr mig inte om du hade klinger, men jag tror inte att du sa hej då till dig. Så jag gjorde det. Jag får väl tro vad jag vill. Nu ska jag snöna mig på. Jag vill hitta lite granater. Lama. Låt mig träna. Åh, en lama. Jag har inga granater. Jag har hittat två lamor. Kul för dig. Tiden, Gustav. Ja, men jag har ju alarm. Nu. Hejdå. Vi ses i nästa avsnitt. Hejdå.